Har Martin Westerlund, avgående ordförande i Vänersborgs idrottsförening. 5 år som ordförande blev det. Går det att summera de här 5 åren på något kortfattat sätt? Det är nog svårt, tror jag, så mycket som har hänt under de här 5 åren. Så att, nej, jag vågar mig inte riktigt ge mig in på det. Det tror jag inte. Men hur är känslan nu då? Nu har du lämnat det här uppdraget bakom dig, men du kommer att fortsätta vara i högsta grad aktiv i föreningen. Vad blir skillnaden, tror du, att lämna ordföranderollen? Skillnaden för mig personligen är väl mest att jag inte har ansvaret, det totala övergripande ansvaret för vad som händer i föreningen. Och det är nog det som kommer kännas som den största skillnaden. Annars, precis som du säger, så kommer vi fortsätta att vara med lite på marknadssidan och vara med runt matcher och vara med och göra lite olika saker som där man kan behöva rycka in, så att säga. Vad skulle du vilja lyfta fram som några av de största skillnaderna med Vänersborgs IF 2016 när du klev in som ordförande och 2020 eller 2021 som det är nu när du då officiellt lämnar ordföranderollen? Den största skillnaden, och det har vi pratat om mycket i styrelsen också, det är nog att vi har utvecklat generellt föreningen. Vi har fått en bättre ordning på allt vad vi gör egentligen, överallt från ungdomssektion, utbildning av ledare, kansli, vad vi gör på marknadssidan, hur vi når ut till människor via sociala medier på annat sätt. Och sen har vi ju självklart utvecklat fotbollen också, inte minst då det fantastiska som hände förra året genom att gå upp i ettan för första gången med våra herrarnas A-lag då. Vi vet att vi har en ungdomssektion, en jättefin ungdomsverksamhet, och vi vet att vi har ett väldigt bra driv och go på damsidan. Så att ja, generellt har vi blivit bättre på allting, tycker jag. Ja, men jag tror att det är så att oavsett vilken organisation man jobbar i, oavsett om det är en idrottsförening eller ett teatersällskap eller ett företag eller en kommun eller vad man vill, så tror jag att det här med struktur och ordning och reda och att människor vet vad som pågår och vart vi är på väg och varför vi är på väg dit, det tror jag föder framgång på många olika sätt. Alltså framgång att sportsligt i en idrottsförening, men också framgång i att man håller koll på sin ekonomi och att man följer liksom de värdegrunder man har, så att, alltså att folk känner sig välkomna in i föreningen och så. Jag tror att det är en av de viktigare sakerna, och det har vi pratat också mycket om i styrelsen, att bli professionella. Och med professionella menar vi inte att alla ska vara proffs, det vill säga få betalt, utan tvärtom, vi menar att vi ska göra det på ett väldigt bra sätt, ett professionellt sätt. Och gör man det, man blir lite bättre på allting man gör, så föder det nog också framgång, inte minst då på det sportliga området. Styrelsen har ju påbörjat ett utvecklingsarbete som påbörjades redan när du då var kvar som ordförande. Nu kommer styrelsen att fortsätta med det, och man har tills vidare då valt en TF ordförande i form av Fredrik Andersson och en TF vice ordförande i form av Madeleine Leijon. Det här att nu, innan man slår fast alla rollerna, slutföra det utvecklingsarbetet, vad tänker du runt det? Jag tror att det är så att man måste anpassa, och det gäller inte bara föreningar utan gäller väldigt mycket annat. Man måste anpassa det man gör till hur den allmänna utvecklingen i samhället är. Och jag tror att detta med att fundera på hur fungerar vi bäst, hur gör vi saker och ting bäst, det kan ju leda då till att man provar lite nya metoder att jobba för att återigen bli bättre på allting man gör. I styrelsen, ja, det är väl ganska självklart, tänker jag, att man provar på lite nya sätt, gör det som en förebild för många andra i föreningen. Det kan kännas oklart för de som har varit med i 50 år i föreningen att man inte gör exakt som man gjorde för 50 år sedan, men jag tror att det är väldigt bra att man testar olika modeller. Vi vet ju hur mycket du har betytt för VFs verksamhet de senaste åren. Men om man vänder på det, vad har VF betytt och vad betyder VF för dig idag? Jag har ju bott här i Vänersborg sedan 1985, och jag har aldrig jobbat här i Vänersborg. Jag har alltid haft mitt arbete någon annanstans. Och ett sätt att träffa människor som man tycker om och människor som man gärna vill jobba ihop med på sin fritid och göra saker med på sin fritid, det är ju till exempel att vara med i en förening. Och för mig personligen har ju det inneburit att alltså dels så se glädjen av vad en förening gör, att vara med på ungdomsavslutningen
och se hundratals ungdomar bara stråla av glädje för att de är med och spelar fotboll och får gå på en avslutning. Allt ifrån det till att stå på sista matchen i serien förra året och se VF gå upp i division 1 för första gången. Allt sånt skapar ju självklart en stolthet och man tycker det är roligt och det är det nog det har betytt för mig. Så det, man känner sig liksom välkommen i samhället och i föreningen. Så att det har gett väldigt mycket tillbaka. Om man då ska skicka en liten hälsning från dig till alla VF-are där ute, vad skulle du säga då? Jag skulle nog säga att gå med och jobba. Alltså vi är många som jobbar, men vi behöver vara fler som inte lägger hundratals timmar, men som kanske lägger 5 timmar om året, 10 timmar om året på att vara med runt en match eller runt ett evenemang eller vara med och organisera VF-dagen eller så. Gå med och gör det. Tänk så här, ja, jag lägger 2 dagars arbete på VF för man får så otroligt mycket tillbaka. Så det är nog det jag skulle liksom vilja föra fram till alla de medlemmar som vi har, alla föräldrar som finns där ute. Martin Westerlund, tack så jättemycket för 5 fantastiska år som ordförande och tack för att du fortsätter engagera dig i Vänersborgs IF. Tack så mycket, Erik.